Handelsbanken har tillsammans med Nobelstiftelsen bjudit in 2 av årets ekonomipristagare, Filippa Guillon och Joel Mokyr, för ett panelsamtal här på Konserthuset i Stockholm. Leder samtalet gör EFNs Katrin Kelos. Berätta, vad vill du få de här 2 pristagarna att prata om? Kreativ destruktion och den verkliga historien om tillväxt, den hemliga historien om tillväxt och hur den verkligen skapas och hur man kan påverka den och se till att den fortsätter. För det är mycket som hotar den just nu. Du har ju läst en del av deras forskning. Vad tycker du är mest intressant med den? Det är väl det här stora perspektivet och det väldigt hoppfulla perspektivet att vi lever i ett fantastiskt undantag av 200 år där helt plötsligt tillväxten och levnadsstandarden har tagit fart, men att det här också är väldigt skört och verkligen inget naturtillstånd i världen, så det är mycket att tänka på i de här berättelserna och också den här tillväxtmodellen som Filippa Guillon och Peter Howitt får Nobelpriset för. Skulle du säga att årets ekonomipris är speciellt aktuellt och intressant för allmänheten? Tycker att ekonomipriset väldigt ofta är aktuellt och intressant för allmänheten. Den här gången så tror jag att det finns böcker skrivna av Nobelpristagarna, inte minst Joel Mokyrs, en del av hans böcker som allmänheten verkligen kan finna väldigt läsvärda och intressanta på ett så att säga icke-tekniskt sätt. Och det är ju alltid roligt när det är så. Du har ju tidigare intervjuat fjolårets ekonomipristagare. De forskar ju lite inom samma fält. Vad skulle du säga, håller de med varandra de här? Det är lite olika. Daron Acemoglu, som i och för sig inte intervjuade förra året men som var en av dem som fick Nobelpriset förra året, tittar ju också på det här med innovation, bland annat då historien om innovation. Och han har lite annan syn på hur AI kommer påverka oss än vad till exempel Filippa Guillon som får priset i år har. Där Filippa Guillon som får priset i år har väl en mer optimistisk syn på vad det här kan leda till i termer av produktivitetstillväxt. Johan Lagerström, chef för Handelsbanken Foundation and Publishing. Det här är ju andra året i rad som Handelsbanken bjuder in ekonomipristagare på det här sättet. Berätta, varför gör ni det här? Därför att det här är precis det som Handelsbanken Foundation och Publishing ska jobba med. Nämligen att dels stödja framtagande av ny kunskap. Det gör vi via våra oberoende stiftelser. Och sen också, som vi gör nu idag, sprida kunskap i ekonomi. Och det här är ju ett bra sätt, tycker vi, att få samla Nobelpristagarna. Vi planerar i samarbete med Volante också att, precis som förra året, att ge ut en bok på svenska som sammanfattar varför de här fick Nobelpriset. Det verkar ju finnas ett speciellt stort intresse för Nobel hos EFN och i Handelsbanken. Du nämnde precis den här boken som släpptes med fjolårets pristagare och även många intervjuer och reportage om Nobelpris och Nobel och så. Var kommer engagemanget ifrån? Vi har nu sedan årsskiftet faktiskt ett samarbete med Nobel Media Outreach och det här är en del av det samarbetet. Vi tycker att Nobel ligger väldigt nära det som vi vill göra, nämligen, fast de har gjort det i 100 år och gjort det fantastiskt mycket mer än vad vi har ännu så länge. Men de uppmärksammar mänskliga kloka tankar och sätter dem på kartan och sprider den kunskapen genom att ge dem ett väldigt fint pris. Det här samtalet kommer ju sändas på EFN. Vad kan tittarna vänta sig? Jag tror att just de 2 pristagare som jag nu får äran att intervjua är väldigt entusiastiska och optimistiska personer med ett väldigt driv för den forskning som de nu vinner det här priset för. Så jag tror att man kan förvänta sig att smittas av den här entusiasmen och förhoppningsvis i decembermörkret också av den hoppfullheten som de för med sig.